God morgon allesammans. Välkomna tillbaka till en ny vlogg. Klockan är 10 typ. En lördag. Och jag har som vanligt varit vaken en stund och fixat lite med min vlogg som gick upp idag. Och hängt på Instagram. Lite sådär. Men nu kände jag för att slänga på lite smink. Ingen mascara dock, utan bara light. Ja, det är ju nya restriktioner som man ska hålla sig hemma. Och det gör jag. Alltså jag märker att det är väldigt många som skiter i de här restriktionerna som kom. Så skulle, alltså det är bara 3 veckor. Sen kan det ju bli längre, det vet man inte. Men det är väldigt många som är ute och festar. Och särskilt influencers då. Ja, vi behöver inte prata om det mer. Det jag vill säga med det är att jag håller mig hemma. Och jag ska hålla mig sysselsatt här hemma. Det är jättegrått väder ute. Regnar och är jävligt. Så att det gör inte så mycket att hänga hemma. Vi ska ta tillfället i akt, den här tiden som är hemma, att organisera. Eller framförallt rensa. Alltså jag älskar att rensa. Ni vet ju, ni såg ju för några månader sedan när jag rensade ut halva min garderob. Det känns som att jag är väldigt så här tröttna på mina kläder snabbt. Och det är så himla dåligt beteende. Det är ju jätteomiljövänligt till exempel, oekonomiskt, allting. Så att jag vet att jag är en dålig person. På det planet. Men så är det nu i alla fall. Att jag vill rensa igen. Jag vill rensa min garderob. Jag vill rensa i mitt smink. Jag vill rensa bland mina skor. Jag vill rensa generellt på den här lägenheten. För att det är gött. Så det ska vi göra den här videon. Okej, håret är nu uppsatt. Jag är redo. Jag bara funderar lite på vad vi ska börja med. Åh, jag måste sträcka på mig. Undrar om vi ska börja med kläderna. Smycken skulle jag också behöva rensa. Du vet, alltså. Så mycket man bara spar på. Men vi börjar med mina jävla kläder. Jag ska bara hitta mitt kamerastativ. Jag hittar det. Nu är ju min hall väldigt liten. Ni står liksom längst bort och här i garderoberna. Så att det är inte så himla lätt att få en overview. Men jag hoppas att det går bra ändå. Här har ju jag typ stickade tröjor. Koftor och sånt. Typ den här, jättefin färg. Cardigan. Lång. Men jag använder den inte. Nu ska jag ta fram en Ikea-kasse. Alltså sist jag gjorde min rensarvideo, när jag rensade ut halva garderob, då sålde jag ju det på min Instagram. Och jävlar, ni var fan helt galna. Ni köpte allt. Och det var ändå väldigt många plagg. Men jag tänker att jag kommer köra liknande nu. Jag rensar ut och det som inte går att sälja, det får jag kanske slänga eller skänka om det skulle gå. Den korgen börjar vi med. Nu ska vi se. Vad mer har vi? Ja. Ganska mycket här känns det som. Men ni vet som ändå är så här. Kommer jag använda det någon gång? Nej. En beige tröja. Men V-ringad. Så att jag liksom. Jag vet inte. Det är inte riktigt min grej längre. Det är då. Någon får jag väl ha kvar. Alltså det är så svårt. För nu också när jag jobbar hemifrån så använder man ju inte så himla mycket kläder. Men den vill jag ha kvar. Den här. Nej. Stickad kofta. Den här. En svart kort kimono. Den får åka. Alltså den här använder jag inte heller. En blommig kimono. Det blir bra. Där uppe ingenting. Okej. Sen har vi skjortor och klänningar. Och jag vet inte om ni minns. När jag hade rensat den här. Att det var väldigt luftigt. Nu är det ju inte det längre. Och den här vet jag att jag måste slänga. För den har fått fläckar som inte går bort. Och det är samma sak med den här. Tyvärr. Den här skjortan har inte jag använt på. Ja, jag vet inte fan. Kom inte ens så. Jag har inte ens haft den i år. Eller om ens förra året. Men en vanlig blåvit randig skjorta. Sälja. Den här tröjan. Med rosa volang. Ni kanske tycker att jag är galen. Men jag orkar inte ha massa kläder jag inte använder. Den här prickiga klänningen. Svart blus. Till svart blus.
Alltså det här är liksom grejer som jag har köpt för att jag vill ha kontorskläder. Men alltså vi har liksom ingen dresscode på vårt kontor. Det är så här hel och ren typ. Så jag tycker att jag behöver inte köpa kläder och ha på mig kläder som jag egentligen inte tycker är min stil och inte trivs i så bra. Bara för att passa in på ett kontor. Alltså förstår ni? Den här är ju jättegammal. Så den här... Den är liksom... Jag kan inte sälja den. Men jag kan inte kasta den heller. Så jag tror att jag skänker den. Den här är det hål i. Så den här får vi slänga. Den här... Alltså det blir ju mest bara sån här slit- och slängklänning. Och det också känns så här onödigt att ha kläder som jag faktiskt inte... Ja. Men det är en mer sommartunika klänning som är... Militärgrön. Den får också åka. Så, då kanske vi är nöjda med det här. Fast jag har kjolar också. Här vet du fan om jag har någonting. Ja, den här är jag väl lite trött på. Den får åka. Den här får också åka. Jeansshorts. Den får åka. Resten får nog vara kvar. Sen har vi ju då... träningskläder, toppar och t-shirtar, mjukiskläder, byxor. Och det finns nog en del jeans här som jag kan rensa ut. Träningskläder låter jag nog vara. Den här är jag trött på. Den här vet jag att jag har fått många frågor om när jag har på mig den, så det är säkert någon som köper den. Vit topp. Hej då. Den här har hål i sig så den får vi slänga. Den här... är jag trött på. Den är dock lite nopprig. Så jag tror inte jag kan sälja den. Men jag kan nog skänka bort den. Den här får också åka bort. Alltså jag är ledsen men. Jag kommer inte ha på mig detta. Den här får åka. Säljs. Likadan. Fast brun. Säljs. Svart t-shirt är ju bra att ha. Den får vara kvar. Den här har krympt i tvätten. Jag kan nog skänka bort den. Den är sommarkläder. Sommarkläder. Här är likadan som den gula och bruna fast svart. Här är likadan som den vita. Fast svart. Den säljer vi också. Gud, där är halva garderoben igen. Ett par vanliga blå jeans. Säljer vi. Och ett par mörkare blå jeans. Säljer vi. De här är för stora för mig. Men jag vet inte fan om jag kan. De blir lite slitna. De här har ju gått sönder i sömmen tyvärr. Och de här använder jag inte längre. De säljer vi. De här är faktiskt också egentligen lite för stora för mig. Vilket är jättetråkigt. För jag har använt dem typ 2 gånger. Så det suger ju. Jag hade på mig de här om sistens. Men de bara åker ner. Nej, tyvärr. De får säljas. De här vill jag ha kvar och de vill jag ha kvar. Perfekt. Då har vi rensat bland kläderna. Nästa steg är ju då skor. Ja, jag har ju även en del skor här som jag aldrig använder. Som har till och med stått i en flyttkartong sedan jag flyttade in här. Här har några gamla solglasögon. De här använder jag ju aldrig. Ray-Bans, kanske någon som vill köpa. De här får jag slänga. De är ju skitslitna. Det är ju mest det, de är så jävla slitna de här skorna. De har haft många festkvällar kan jag säga. Sandaler, slitna, använder inte längre. Slitna, använder inte längre. Gamla Converse, använder inte längre. Frågan är dock om man ska bara behålla de vita. Ja, vi behåller de vita då. Flipflop kan jag bra ha. Klackskor. Ja, ett par får man väl ha. Gud vad skönt. Kan vi gå och slänga den här lådan också? Jag är fan snabb, det ska jag ha när jag rensar. Tycker ni inte det? Det var de skorna det. Jag har ju även lite fler. Ska vi se här. Är det här? Men här tror jag
De här jävla, inte sport, de kan vi... De kan vi väl slänga, va? Då var det dags för smycken och jag har så jävla mycket skit här. Alltså ringar som ser ut så här, ni ser inte ens, men de är så jävla missfärgade. Och öringar jag aldrig använder, halsband jag aldrig använder och så vidare. Men jag tänker att vi kör en liten snabbspolning på detta. Okej? Okay? Nu kör vi. Att jag kanske kan sälja. Öringen från Lillian Rose. Edblad. Och sen, alltså, jag vet inte om någon vill köpa detta. Men typ 10 kronor eller någonting, ni vet. Bättre än att slänga det, tänker jag. Ja, så det här har vi också en liten hög då med smycken. Så, då har jag ändå rensat mina kläder, mina skor, mina smycken. Jag har också tänkt att jag just ska rensa mitt smink. Det kommer vara en del och jag känner att jag behöver en liten paus. Motivationen tryter och jag börjar bli hungrig. Så jag tänker att jag ska göra en liten lasagne. Fy fan vad gott, det är en sån rätt som man fan aldrig tröttnar på. Så jag ska göra lite lasagne. Vi har här lasagneplattor, vi har köttfärs. Badrumsgolv. Jag har lagt ut en handduk här och ska hälla ut allt mitt smink och rensa. Och nu ska jag verkligen rensa på riktigt, inte sån här fjuttig rensning. Alltså jag har smink som är flera år gammalt. Jag har smink som jag inte har använt på flera år. Och anledningen till det är att jag hade ett väldigt stort sminkintresse för några år sedan. Och då blev det ju så här att jag ville samla på smink och spara. Alltså ha vissa märken, kollektion. Alltså nu har jag inte så mycket för jag har ju rensat under åren. Men jag har ändå en del som jag känner att nu vill jag rensa. För att jag är inte en sån extra person längre. Jag har mina favoriter och använder dem. Så vi börjar med att hälla ut allting här bara så vi får se vad vi har att jobba med. Ja, det är ju ändå en del som jag har här, trots att jag liksom har rensat. Och jag tror jag gör så att jag sitter i hörlurar, lite musik och så snabbspolar vi detta. Okej, okay, nu kör vi! Drunk, I've never seen you clearer than now. We're flying high, floating somewhere up in the clouds. Going out of ourselves, can we feel it? Almost like I don't know if it's real. Cause when we're doing our thing, we're like wheels that won't stop turning. So take me on a trip, trip, trip. Now trip, trip, trip. Åh, oh. Oh, jävlar. Fy fan vad gött det där kändes. Men det tog ju lite stund när man säger så. Alltså... Jag har verkligen rensat ut en hel jävla påse. Men ursäkta, har jag haft allt det här?
Jävlar, snacka om att samla på sig skit. Nu har jag lyckats få ihop allting så att det får plats i den här korgen. Jag ska visa er. En korg och sen den här. Med lite smått och gott. Oh, smart sedan. Jag lyckades rensa väldigt mycket läppprodukter. Så den här behöver jag inte längre. Så skönt, för den tar upp så jävla mycket plats här i hyllan. Ja, helt plötsligt är det ju liksom tomt här. Jag får väl flytta ner någonting kanske. Kanske lite så. Ja, jag får lista ut det. Men här har jag ju rensat mina smycken. Så att det ser bra ut. Och den är diskad och inget damm. Samma med den här, diskad. Här har jag rensat ut lite. Den här fula grejen får vi klippa av. Vi kanske kan göra så länge. De här två är jag ju väldigt trött på. Så de ska jag sälja, tror jag. Så vi flyttar ut dem. Jag orkar inte ha dem längre. Och sen här har jag min korg då. Med allt mitt smink. Så jag har bara de här paletterna kvar. Och ja, det är ju några stycken. Men nu har jag ju såna här single shadows. Jag har min Kaja-palett. Den första. Tartlet. Mina två Lorac Pro-paletter. Och sen Modern Renaissance. Sen har jag ju min liksom vardagsnecessär. Här har jag allting som jag liksom använder till vardags. Och här ligger alla mina läppstift nu. Och det får funka nu. Vi får se om jag gör om någonting. Men nu har jag i alla fall rensat den här jävla kassen. Gud vad skönt. Det får räcka för rensning idag. Nu har jag varit jävligt duktig. Jag har fan rensat massa grejer. Jag har lagat matlådor för veckan. Wow. Heja mig. Ska jag bara se till att sopsortera allting också. Men jag tror faktiskt att jag ska avsluta vloggen här. För jag tror att den redan är ganska lång. Med tanke på all rensning, matlagning och så vidare. Så jag avslutar vloggen här. Jag hoppas att ni tyckte det var gött. Jag själv personligen älskar att titta på rensa videor. Så att jag hoppas att det finns några som jag där ute som älskar att se folk rensa. Tack så jättemycket för att du tittade på den här videon. Lämna gärna en kommentar om vad du tyckte om den. Om du också tycker att det är satisfying att kolla när folk rensar. Puss och kram. Vi ses när vi ses. Ha det bäst. Hej då.